Gottsunda parken där och där. Ja. Vill du klättra? Okej. Mamma. Ja. Wow, bollen! Hej! Vågar du? Nej! Men man kan inte man gå på. Nej. Hej! Hej! Jag ska åka här! Hej, Annie! Alex, ska vi åka bil? Nej. Det vill gå på riktigt. Kom, Alex. Okej. Okay. Bye bye. Bye bye.